PubMed är den publika och fritt tillgängliga versionen av databasen Medline som är den största medicinska databasen och innehåller idag omkring 28 miljoner referenser till tidskriftsartiklar från hela världen. Databasen uppdateras dagligen, i vissa fall får man fram artiklarna i fulltext och i andra fall får man en referens till en tidskriftsartikel. För att få tillgång till de fulltextartiklar som LNU har prenumeration på så bör du gå via vår webbplats för att söka i databasen. När du ska göra en litteratursökning för en litteraturstudie så kräver det lite mer av dig och din sökstrategi. Du behöver vara strukturerad och systematisk och söka på flera olika begrepp för att göra en så uttömmande sökning som möjligt. Målet är att utforma en sökstrategi som identifierar alla relevanta artiklar som besvarar syftet med din litteraturstudie. Beroende av typen av litteraturstudie och på vilken nivå du genomför uppgiften, C-uppsats eller forskningsprojekt, så varierar kraven både avseende kraven på dokumentation samt antalet artiklar som bör inkluderas i ditt resultat. Vid en litteraturstudie så gör du olika typer av sökningar till bakgrund, till resultat och diskussion den sökningen som ska göras till resultatet behöver vara uttömmande och ska redovisas samt dokumenteras i metodavsnitt och i sökschema. Det här är ett exempel på en tabell, ett sökschema. Och det utges inte för att vara facit på något sätt men det är ett exempel på hur det kan se ut. Och vi rekommenderar därför att man söker på ett ord i taget och gör olika kombinationer av sina sökord i Search History. I slutändan ska man alltså ha en tabell, ett sökschema och man ska redovisa den sökningen som visar hur man har kommit fram till de artiklar man använder i resultatet i litteraturstudien. Och för att komma fram till det här resultatet som jag visar här ja, så kräver det många olika sökningar. Man kommer att testa sig fram och man kommer att pröva olika kombinationer och göra kombinationer av fritext och ämnesord för att skapa en så effektiv och heltäckande sökstrategi som möjligt. Och det är först här på slutet som man lägger på de här olika filtrena, begränsningarna, limiteringarna, eh, till exempel att det är de sista tio åren som eh, man vill ha eh, re sitt resultat ifrån eller att det ska handla just om kvinnor. Och vid en litteraturstudie så är det viktigt att man strukturerar frågeställningen i olika delar. Den här strukturen utgör stommen i sökstrategin och det finns ett antal mallar man kan utgå ifrån. De kallas till exempel för PIC och för kvantitativa studier eller P och för kvalitativa. Men det viktigaste är att du hittar de olika delarna i frågeställningen som du behöver kombinera för att få fram relevant forskning. Och I det här fallet, där syftet är att hitta artiklar som behandlar frågan hur sjuksköterskan kan förbättra livskvaliteten för kvinnor som drabbats av bröstcancer, så är blocken, alltså de olika sökningarna, uppdelade efter sjuksköterska, bröstcancer, livskvalitet och sen gäller det att hitta många olika ord som täcker in de här olika aspekterna. Och Inom varje block så behandlar man sökorden med eller operatorn Mellan blocken använder man AND och operatorn. Och det här gör jag först. Jag gör en sökstrategi som är en testsökning och ibland gör man många testsökningar innan man kommer fram till den slutgiltiga sökstrategin som leder fram till de artiklarna man använder i sin litteraturstudie. Så tipset är alltså att söka på ett sökord i taget för att få en bra överblick över sökningarna och de olika sökresultaten. Då börjar min sökning i PubMed. Och jag börjar med att söka på sökordet NURS skriver in sökordet i sökrutan och klickar på Search. Då får jag träff på över 350 000 träffar som har det här sökordet. Lite längre ner på sidan här så finns en användbar funktion som heter Search Details. Hit kan man alltid gå för att se hur PubMed har tolkat sökordet som man har skrivit in. Och då ser jag att jag hittar både Nurses som mesh-term, det vill säga ämnesordet som man använder för att indexera artiklarna i PubMed och att det även gjort en fritextsökning på både orden nös och nurses. Nu kommer jag att göra en kombination med både fritextsökning och sökning på ämnesordet och det här gör jag för att jag inte ska missa eventuella artiklar som ännu inte blivit indexerade med ämnesordet. För att göra fritextsökningen så behåller jag ordet nörs i sökrutan, sätter dit en asterisk för att söka på pluralis också, klicka på Sök då får jag träff på över 380 000 träffar. Nu vill jag se vad jag får när jag söker på enbart ämnesordet. låter nörs stå kvar i sökrutan, använder rullgardinsmenyn jämte PubMed och gå ner till den deldatabasen som heter MeSH och markerar den. Och nu vill jag se lite vad det finns för information om det här ämnesordet i MeSH. Klicka på Sök. Och Här kan du kontrollera vad det finns för olika ämnesord och hur de också tolkas av databasen. För MeSH Database är en ämnesordslista där man söker fram sina sökord som MeSH-termer. Och genom att använda kontrollerade ämnesord så söker man med en vedertagen term för ett begrepp, vilket utesluter användandet av olika synonymer och som överensstämmer med artikelns ämnesinnehåll. Då undviker man artiklar där sökordet bara nämns i abstrakt och det här ökar möjligheten att hitta relevanta artiklar. Men när man använder så utesluter man också alla nya referenser som ännu inte har blivit indexerade och det här ser man när man söker i databasen för då markeras det med PubMed in Process. I vissa fall får man flera alternativa mesh-termer och i det här fallet så var det nurses jag var ute efter. Klicka på ordet. Får jag läsa en liten kort definition av termen och så därefter så kommer det olika subheadings, olika aspekter som man använder för att begränsa sökningen. Och det här kan ju vara en fördel om man har ett väldigt brett ämne som ger många träffar. Skulle man då vara intresserad av enbart nörsis när det handlar om etik, ja då markerar man det, eller om det är någon annan aspekt. Och Man kan markera flera olika aspekter och då kombineras det med LR-operatorn. Man kan också välja restrict to mesh major topic och då begränsar man sökningen till de artiklar som har det här sökordet som sitt huvudsakliga innehåll. Och Det markeras inne i artikelposterna sen med att MeSH-termerna har en asterisk. Jag kan också välja Do not include mesh terms som eh, finns under den här e termen i hierarkin och då betyder det att de tar inte, med, tar inte med i sökningen. När jag har valt en term och klickat på eventuella aspekter så klickar jag på Add to search builder och då poppar ordet upp i sökrutan och sen Search PubMed. Nu utförs själva sökningen. Och då visar sig att det är ungefär 82 000 artiklar som har blivit indexerade med ämnesordet nurses. Nästa ord som jag söker på det är breast cancer. Och här kan det vara lockande att göra en frasökning på breast cancer för att markera att orden ska stå ihop. frasökningen skulle se ut på det här sättet. Men när man gör en frasökning i PubMed så slås den automatiska mappningen till ämnesorden ut så jag söker enbart på breast cancer. Gå till rutan Search details. Klicka på See more. Och här får jag se hur databasen PubMed har tolkat sökfrågan. Dels har han sökt på breast som ett fritextord, cancer och även breast cancer, men sen har han också översatt sökordet till den termen som är den vedertagna ämnesordstermen, alltså mesh-termen i databasen, det vill säga Breast neoplasms. Ett tips i sammanhanget det kan vara att man kan söka på sökord i olika fält och det här gör man via Advanced Search. Klicka på Advanced Search. När jag klickar på Add så hoppar sökordet upp till sökrutan och sedan får välja olika fält så pilar jag på rullgardinsmenyn och ett fält som man ofta använder det är det här title abstract det vill säga att de här sökorden vill jag nu hitta i Titel och abstraktfält. Klicka på Sök. I det här fallet så kommer jag att använda mig av sökordet Breast cancer som den breda sökningen och inte att det är begränsat till ett speciellt fält. Jag vill också göra en sökning på sökordet Breast neoplasms och då vill jag göra det som en sökning på ämnesordet och för, för att göra det så går jag via MeSH, skriver in sökordet, klickar på Sök och sen när jag kommer in i MeSH-databasen så får jag välja mitt sökord, Få en kort beskrivning, se vad det finns för olika subheadings, klickar på Add to search builder och sen Search PubMed. och nu gör jag en sökning på ämnesordet. Och på det här viset arbetar jag mig igenom alla de olika ämnena och sökorden som jag vill testa och sen så går jag till Advanced. Börja nu med att bygga block av de olika sökorden som hör ihop med varandra. Så jag börjar med sjuksköterskan och jag vill ha fritextsökningen och jag vill ha sökningen på ämnesordet. Då har de hoppat upp här till Search Builder och sen ändrar jag på operatorn så säger jag ELLER och då gör jag en väldigt bred sökning på allting där fritexten finns och alla de referenser som har indexerats med termen. Sök. Tillbaka till Advanced Search. Välj nästa sökord och här tar jag breast cancer och breast neoplasms med ELLER-operatorn. Sök. så gör jag ett block med de olika termerna för livskvalitet med LR-operatorn och klickar på Sök. Och Nu ska jag bygga ihop de olika blocken för att se hur mycket träffar jag får. Och Då har jag blocket för Livskvalitet, jag har blocket för Bröstcancer och jag har blocket för Sjuksköterskan. Och Nu blir det och mellan blocken, Search. Och Då får jag träffresultatet på 461 träffar. Och När jag har fått fram ett träffresultat så analyserar jag de här träffarna i träfflistan. Jag utvärderar och kollar vad jag kan dra för nytta av referenserna, alltså hitta nya sökord. Jag läser titlar och abstract och jag tittar på de ämnesord som artiklarna har blivit indexerade med. Och Det resulterar i att jag reviderar min sökstrategi. Jag hittar att det finns fler ämnesord, till exempel Nurse-patient relations som jag vill få med i min sökning. Jag hittar att det finns ett ämnesord som heter cancer survivors som jag också vill ha med och olika termer för livskvalitet och även attityd som en fritextsökning. Så då reviderar jag sökstrategin och så gör jag om sökningen och lägger på de här nya sökorden. Och Då har jag fått till en ny sökhistorik. Här har jag ett större block alltså som innehåller många fler sökord som handlar om livskvalitet. Jag har fler termer för sjuksköterskan och jag har också fler termer för bröstcancer och, och överleva Så Nu ska jag lägga ihop de här blocken. Då tar jag blocket med bröstcancer. Jag tar blocket med sjuksköterskorna och jag tar blocket med Livskvalitet. Och inuti blocken är det ju då LR-operatorn, blocken och operatorn. Klickar på Sök och då har jag nu fått ungefär dubbelt så många träffar mot vad jag hade tidigare. Ofta krävs det att man tittar på resultatet och gallrar manuellt för ibland är det svårt att få med allt material, alla aspekter i en sökning utan en bra grundregel när man söker det är att bättre fokusera på vad som ska vara med i sökningen och gallra bort det som inte ska vara med manuellt när man tittar på sitt resultat. Artikelns namn står överst i artikelposten och under länken så ligger då information om vilka som är författare och vilken tidskrift artikeln finns publicerad i och vilka sidor som artikeln finns att läsa på. För att få fram mer information om referensen så klickar man på länken, det vill säga artikelns titel. Och då får du fram ett abstract, alltså ett kort referat om vad artikeln handlar om. Genom att klicka på Publication Type och MeSH Terms så får man se vilken typ av artikel det är och vilka ord som har använts för att beskriva innehållet i artikeln och här återfinner vi de orden som vi har sökt på, Breast neoplasms, Quality of life, som var ämnesord. Och när jag tittar på själva artikelposten så hittar jag Breast cancer. Klicka på länken Fulltext för att se om du kan få upp artikeln i fulltext, Och det vill säga om vi på Linnéuniversitetet har en prenumeration på den här tidskriften. Du kan också testa den andra ikonen och i det här fallet visar det sig att vi har en prenumeration på tidskriften så du kan läsa artikeln i fulltext. Undvik funktionen Similar Articles, i alla fall när du gör en litteraturstudie för det kan försvåra redovisningen av hur litteratursökningen har gått till. Till vänster om ditt träffresultat så har du olika möjligheter till att begränsa din sökning, olika filter, limiteringar vanlig begränsning man gör det är ofta att man tar de senaste fem åren eller tio åren. Och då klickar man på begränsningen för att aktivera den. Och då halverades nästan träffresultatet. För att se vilka fler filter som finns tillgängligt så klickar du på Show additional filters. Och då kan man välja till exempel språk, eller kön, eller tidskriftskategorier, åldersgrupper jag markerar Kön, klickar på Show och då faller den möjligheten att filtrera ut här i marginalen och så markerar jag Female och då försvann det fler referenser. Observera att när du gör en sökning med de här olika filter så utesluter man de artiklarna som ännu inte har hunnit bli indexerade i PubMed. Begränsningarna ligger kvar även när du gör en ny sökning och för att ta bort begränsningarna så får du klicka på Clear. När du är inne i en sökning så kan du tillfälligt spara referenser från din träfflista och då bockar du för intressanta referenser och sen klickar på Send to. Och här har du möjligheten att välja Clipboard där de tillfälligt sparas och där ligger de kvar ungefär i åtta timmar. Du kan också spara dina sökningar och referenser och för att kunna spara dem på längre tid så måste du först skapa ett konto och det gör du här via Sign In. När du vill spara din sökning så klickar du på söknumret och sen säger Spara på ditt konto. Och om du vill spara referenser på ditt konto så bockar du för referenserna, klickar på Send to och väljer Collections. Och sen kan du spara dem i någon samling som du har eller skapa en ny samling. Här kan du också välja Send to file och då sparas de utvalda referenserna i en fil på din dator. Och då får du välja vilket format referenserna ska sparas i och hur de ska vara sorterade. Med hjälp av kombinationssökningen och där du söker på både fritext och ämnesord så kan du söka brett och uttömmande, det vill säga det som är ett krav när du ska göra en litteraturstudie.